till en ny video här på min kanal. Idag är jag tillbaka med en svara eller shotta med Paulina. Yay! Säger jag svara eller svälja? Men det är typ samma sak. Ja, men det är samma sak. Svara eller shotta. Shoot or drink eller vad man nu säger. När jag får äntligen synas lite när man inte haft Instagram på så länge. Tråkigt, men hon får tillbaka den snart. Ja, förhoppningsvis. Men annars kan ni ta och följa henne på Snapchat och Instagram. Men jag skriver våra sociala medier här. Och jag har bett er återigen att ställa frågor på min Instagram. Det är ni som har följt ut de här frågorna. Men du har gjort det flera gånger va? Mm. Men du hittar du fortfarande nya frågor? Ja, alltså ändå. Man hittar mycket nya men många är lite samma. Igen så har vi 8 stycken flaskor med vodka. Fy fan, alltså jag kommer bli full. Men vi har blandat ut den. Och det var flera som skrev i min förra video att ni tjattar i vatten. Men nej, alltså vi har blandat ut den med Sprite. 5, 10, så 15, 20, 25, 30, 30. Den här är typ 10 drinkar alltså. Ja. Det är ganska, okej. Okay. Ska du göra ramla in på F12? Ja, det blir skitbra. Nej men så att vi har ju 8 stycken var. Då, vilket innebär att vi har 8 frågor vi kan skippa. Liksom. Sen tar shotsen slut, då måste vi svara på resterande frågor. Ja, fantastiskt! Och vi har lite cola här också, ifall vi det blir ska äckligt. Ska man hämta en kanske om man spyr? En påse i kan vi hämta, ifall att. Gud, alltså jag är riktigt dålig shottare alltså. Jag är bra på shottar när jag är ute, jag gillar ju typ så. Vad fint. Ja, inte för att jag tänkte spy men... Nej men ifall att. Och det är så här nu, vi har ingen som läser upp frågorna då, så jag läser upp frågorna. Nu kör vi första frågan. Mm. Har ni ljugit om att ni inte legat med någon som ni har legat med? Ja. Ja. Gud ja. Ja, det har jag också gjort. Ja. Ja. Det är nog många jag har sagt att jag inte har legat med som jag har legat med. Mm. Man kan inte vara stolt över allt. Nej. Jag vet en som du har ångrat vi legat med. Ja då. Vi ska... Ja, jag vet ju! Okay. Det är lite kul för jag sa den i min förra video också fast jag peppar för att jag inte ville säga det. Okay. Men i alla fall, okej, okay, kul, bra att svara på den, enkelt. Förnamn på personen ni förlorade oskulden med, jag kan säga det här. Jag med. Albin. Marcus från Sollentuna. Ja, trevligt. Hur mycket har alla era skönhetsingrepp kostat? Men det här är så svårt för jag kan typ inte räkna ut det. Alltså mycket de har, alltså mycket, jag har ju fått, men jag har fått lite sponsrat också. Exakt. Men, det, alltså, men jag är säkert värd över 2 miljoner säkert. Jävligt dyr, inte säga att jag är villig. Nej, exakt. Men ja, men det är ganska svårt att säga. Ja. Det är likadant för mig. Alltså jag kanske... Vi tar den då. Ja, vi tar den bara för att det är jättesvårt att svara på. Alltså, usch. Ja, du börjar såhär. Uff, fy fan. Ja, det var inte så bra. Fick du mandarin eller fick du mandarin? Mandarin. Det gick bra, första shoten. Har ni testat BDSM? Vad är det? Nej, jag skojar bara. Alltså jag och mitt ex köpte ju fan en sexgunga. Men vi satte aldrig upp den. Nej. Är det BDSM? Nej. Ja, jag vet inte. Ex kanske, jag har inte så jättebra koll. Men jag har gjort det. Varför tog det slut mellan er och era senaste pojkvänner? Eller ex eller vad man säger. Mitt ex var ett svin. Eller jag trodde att han var... Snälla, vad jobbar du nu, Mylla? Fortsätt bara. Nej, i alla fall. Jag trodde att jag hade hittat love of my life. Men det hade ju uppenbarligen inte gjort. Så han dumpade mig. Alltså såhär, han svarade inte på 4 dagar. Dumpade mig via sms. Inte sms, via telefon såhär. Och sen efter det har inte han hört av sig en enda gång. Alltså skit, vi har inte pratat en enda gång sen du gjorde slut. Alltså jo, nej men någon gång har jag ringt och varit lite arg på honom. För den enda gången han svarar ju när jag har varit arg. Alltså det är inte såhär, jag är inte ledsen över hur det tog slut. Alltså att det tog slut. Jag är mer ledsen över att, vad säger man? Ja men du vet ju hur han var, han är inte den personen jag trodde att han var. Nej, exakt. Sen så här, sen kan förhållandet ta slut men han är fortfarande min bästa vän förut, trodde jag i alla fall. Men ja. Shit happens, gör ja. Ja, han var otrogen, så kan vi säga, enkelt bara. Sen var det väl lite inblandat men det kan jag inte riktigt säga för att det blir väl förtal. Ja, men han, ja men typ så psykisk misshandel och så ja. det kan man ändå säga. Alltså, ja. Det så. Ja, så att det var typ så. Let him burn in hell. Ja, verkligen. Gud, jag sitter som en påse jordnötter. Nej, gör det inte. Mm. Senaste gången ni kissade på er och varför? Alltså jag kommer fan inte säga den tror jag, för det är pinsamt. Okej, du fortsätter då. Och jag kommer inte ihåg faktiskt. Så. Jag var lite i. Men det var nog ganska nära. Eller ganska nyligen tror jag. Ändå. Men det måste ha varit så att jag bara skrattade så mycket. Nej, jag minns faktiskt. Åh oh, okay. Gud. Nej, det här är så kul. Det här är så kul. Okej, okay. Det var på gymmet. Okej, okay? Så jag är så kissnödig. Jag går till gymmet och tar ungefär 30 minuter för mig att gå till gymmet. Och jag hade druckit kaffe på morgonen. Och när jag dricker kaffe så blir jag väldigt kissnödig. Och jag var lite så här småförkyld. Så att jag går till gymmet och jag är så kissnödig. Och så ska jag snyta mig. Och jag är så kissnödig. Men jag ville snyta mig först av någon jävla anledning. Så att jag snyter mig. Och när jag snyter mig så kissar jag på mig. Måste jag knipövningar? Ja. Jag kommer inte säga för jag skäms ihjäl alltså över den grejen. Men det är inte under sig. Eller ja, kanske. Jag vet inte. Vi behöver Nej, klart.
förfärligt, bara vaniljvodka. Usch. Det är mina värsta snedfyllor på det när jag var yngre. Typ min första fylla var på päronvodka och vaniljvodka. Värsta ni gjort emot ett ex? Oj. Ja, alltså det var väl nog att jag fick han häktad då. Ja. Mitt ex, alltså jag dumpade honom, jag var inte så snäll mot honom. Det här är ett ex som ingen typ kommer ihåg. Jag dumpade honom, så gjorde vi slut. Eller, alltså vad han typ, han ville ha tillbaka mig och så här, jag läste igenom våra sms, alltså våra gamla Facebook-konversationer. Och sen så låg han med en av mina bästa tjejkompisar, som jag trodde var min tjejkompis då. Och bjöd inte mig på en nyårsfest, och så han var ju kompis med alla mina kompisar. Så jag ringde lite polisen, så jag stängde ner festen innan 12-slaget. Fy fan vad bra. Jag stängde och sa, det var droger där. Oh my god, vad kul. Den falskaste influencern enligt er? Hanna Friberg. Okay. Alltså jag känner inte henne så. Men alltså jag bara, förlåt om jag pratar över dig. Men typ jag bara känner alltså såhär, alltså när jag bara ser henne, hon, alltså ska vi gå på lite brunch såhär. Jag vet typ inte vem det är. By the way, hennes kille har velat ligga med mig i typ 10 år. Så får jag klara? Ja. Okej, okay, ja, men jag tjatar på den. Varför? Jag vet inte vem som är falskast. Fy! Aha, nej, hur är det? Var inget gott? Nej, jag skojar bara. Undrar, det finns ju hundvin. Mm, vill du ha det? Mm. Säg tre saker ni tycker är sexigt. Gud, alltså just nu är jag ganska avtänd på killar. Jag vet inte, jag har ju inte riktigt tänkt. Alltså jag har tänkt på, har du inte tänkt på det? Nej, inte på ett tag och ett halvt år. Nej, du har inte tänkt på snabbt på väldigt länge. Nej. Okej, okay, jag vet, jag kan säga, jag tycker att, alltså osexigt eller sexigt? Sexigt. Tänder tycker jag är sexigt. Klädstil, alltså jag kan inte ha någon fuckboy med långa skjort, alltså långa tröjor, alltså det är det äckligaste jag vet. Du vet såhär, han bara, det ska vara oversized typ. Okej, ja, jag förstår. Mitt ex hade kanske lite så, men det fick jag på efter vi gjorde, alltså efter vi blev tillsammans. Och typ, handla på, det låter så äckligt. Mm. Ja, handla på. Du ska säga någonting du tycker är sexigt nu. Ja, just det. Oh, just det, så att jag inte tycker det är sexigt. Jag blir full redan. Mm. Okej, förlåt, du kollar på klockan, jag blir så stressad. Nej, men jag fick en notis! Jag fick en notis! Det är så stressad. Snälla, jag fick en notis. Okej, det jag tycker är sexigt, okej. Klädstil, tänder och typ lite pengar på konto så de kan betala för sig själva och liksom lite ambitioner i livet. Mm, det är bra. Jag har shot där. Är för att du vill bli full eller för att du inte vet? För att jag inte vet. Ja. Men det är ju enklare att säga vad som är osexigt än vad som är sexigt, för jag tycker det är mycket personligheten på sig. Jag kan säga att jag var inte redo för den här än. Borde ha lite mindre vodka i den. Jag vet. Stället, det är liksom så här mycket vodka. Jag vet. Det är hälften vodka i hälften Sprite. Förnamn på senaste ligget. Ja, Alexander. Mm, jag vill inte säga. Och jag är inte redo. Jag kan säga att alltså, just de senaste du har legat med har varit mina vänner typ. Eller gillat. Eller så här, du har träffat dem via mig. Ja, det är det, fan. Allihopa. Allihopa. Oh, fy fan vad äckligt. Det är som att hår är eget liv när man blir full. Alltså, usch, vad är din body count? Ja, det kommer jag inte dricka på, inte en chans i världshistorien. Säg då. Jag kommer inte dricka på det. Du kommer inte dricka. Nej, jag kommer dricka på det. Ja, drick på det. Gud, jag tänker att det är såhär, du vet, alltså, jag har aldrig typ. Ja, okej, okay, nej, då får du dricka på den. Och jag får svara på den här, och det är lite kul för jag svarade på den här i min förra video. Men det som är kul är ju att nu är det 11. Ja, just det. I min förra video var det bara, jag har inte haft det på ett och ett halvt år. Mm. Så bara, nu är det bara 11. Vänta, vi gör det lite mer mystiskt. 11. Wow. Förnamn på sämsta ligget. Upp och kräkas sådär. Det är så elakt. Förnamn kan du säga. Ja, men okej då, vi säger Tobias. Ja, jag kan säga. Och jag vet, Jan från Magaluf. Ja. Okay. Ja, men han är från Sol. Så okay, ja. Jag vet om det. För jag kan inte dricka mer alltså. Nej. Vad gör ni när ni är ensamma med varandra? Okay. Man borde ju säga att man ska dricka då. Vi bör dricka på den här. För ja. Vi kan inte bara ta så här, men nu kolla film. Ibland så gör vi kanske roliga grejer när vi kollar film. Ja. Men vi kan inte säga vad det är. Nej. Så alla tror ju alltid att vi ligger med varandra. Men det kanske vi gör, ingen vet. Jag vet. Alltså jag gillar ändå tjejer också. Alltså det var länge sedan jag var med en tjej. Mm. Men ja, kör på det. Usch, verkligt. Alltså den är uppe i halsmålen. Drick inte hela då. Alltså jag kan ju aldrig kunna göra det. Vi får inte dricka så mycket nu för att vi har många frågor kvar. Men det går inte! Vi måste öppna fönstret. Aj. Nej, då blir det, kommer in ljud. Ljud! Du är sån spindelfobi. Ja, gud vad full jag blev nu. Ja, alltså, det är inte konstigt för det här är. Alltså vet du det, jag har ju tagit sånt här mått om heller i när man jag dricker här. Hur många sådana brukar de ha i en drink? Alltså 4 eller 6. 4 och heller i. Oj då, fan, det här är liksom, det här är 4 groggar här. Ja, jag har druckit 5. Åh gud, vi kommer inte komma ut ikväll du och jag. Vi kommer däcka på soffan på mattan. Har ni legat med samma kille någon gång? Vi har gjort det flera gånger. Ja. Hur många är det? Jag kan bara komma på 2.
Ja, det är bara två. Det är två. Mm. Jag hånglade med samma kille. Ja, det har vi gjort. Jag rådde oss alla. Trodde vi hade kammade trekant. Men jag fick spö istället. Ja, just det. Jag blev slagen. Jag blev slagen. Det var det sjukaste. Alltså, jag gick hem med en kille i råd oss. Och då var det så här. Alltså, ja, vi hängde lite så här. Och då så slog en tjej han hade legat med innan mig. Alltså när hon kom ut. För vi bor i så här samma, du vet, lägenhetskomplex. Typ. Så hon bara spöade på mig. Så jag tappade min Gucci, eller min Prada hatt. Den fick inte du tillbaka sen. Har ni någonsin gått ner på en tjej? Jag har gjort det. Jag har inte gjort det. Har du inte? Nej. Tråkigt. Synd. Jag har fan gått ner på många, alltså på, eller gått ner, jag har fan haft nästan flickvän ju. Åh, mysigt. Nej, jobbigt. Okay. Fast nu ångrar jag det typ så, för nu gillar jag henne typ mer än vad jag gjorde då. Men det var så, jag var inte redo för en tjej då. Berätta något pinsamt ni gjort. Jag kan komma på. Du får börja. Alltså jag har gjort väldigt mycket pinsamma saker. Alltså som jag kan verkligen hålla mig vaken om nätterna. Samtidigt som jag typ, när jag är full och sånt där, då skäms jag inte över någonting. Men sen efterhand kan jag, alltså jag skäms för allting. Jag skäms över hela min existens. Klipp upp din TikTok. Kommer du på någonting pinsamt du har gjort? Ja, men du gör ganska mycket roliga saker. Men en sak jag tänker på, bara nu som jag kom på. För det här berättade jag för Kevin, min tatuerare, jag var hos honom i för några dagar sedan i alla fall. Så det är därför jag har detta på minnet nu. Men grejen var det så här. Jag var på, vi krökade hos några kompisar. I alla fall två kompisar som de bor ihop så här, de är tillsammans. I alla fall. Och det var precis när vi hade kommit hem från Tulum typ. Så jag hade så här cig med smak. Oh. Och jag var ju så rädd om dem. Absolut, jag delade ut till folk och sånt. Men jag var ju ändå så här, det är mina cig. Och så skulle jag gå hem till dem för jag skulle gå och röka. Och jag kände min jacka och de är inte där. Så jag går runt, jag är så arg, jag går runt och jag bara, vem har tagit mina cig? Jag verkligen springer, jag bara, vem har tagit mina cig? Till då han som, en av mina kompisar, han bara, Josefin, lugna ner dig nu. Josefin, det där är inte din jacka. Då har jag alltså tagit, för jag var så ganska full, tagit fel jacka och trott att det var min jacka och att någon har tagit mina cig från min jacka. Som var så viktiga. Ja, så det var lite pinsamt. Jag har gjort väldigt mycket pinsamma saker. Alltså, men det var ju inte så farligt, jag vet. Nej, det är inte så att jag vet också värre saker. Jag har gjort mycket värre saker, men det där var en av de grejerna. Det var en av dem, jag kan inte berätta. Ja. Fast du är ju mer så här full typ bara. Alltså, du sitter ju så här. Ibland när du är packad. Men jag blir mer så här jobbig. Alltså, det var typ en gång så skulle jag vara konsert på en så här kryssning. Med Smile då. Och så här, vi kommer på kryssningen och jag är så här, har scenskräck då på den. Det var 2014 typ kanske. Så jag står och Smile iväg och sätter på någon i någon hytt. För han låg runt som fan då på den tiden. Ja, men han har pratat om det själv. Jag låg runt som fan på den tiden. Så jag får stå själv på scenen. Får jag reda på. Så jag blir så packad. Och så gungar båten. Och så panik ska jag springa ner. Så då springer jag och ser Smile så här. Då ska jag gå mot honom. Och då ramlar jag ner från scenen och glider på magen så här. Över. Och så ringde de mig så här på morgonen och kom och knackade på och bara, alltså du vet att du inte ska få betalt för igår. Och jag bara, jag förstår det. Nej, gud. Oj då. Det kanske är kul, jag vet inte. Det är pinsamt i alla fall. Ja, men det var ändå bra. Vad är det högsta priset någon har betalat på i den OnlyFans? Alltså för typ ett material. 15 kanske. Ja, för ett. Ja, jag har nog det högsta jag tagit betalt är nog 10 tror jag. Men jag skickade en ganska grov grej när det var 15. Men alltså sådana grejer har inte kommit ut än. Nej, jag vet. Men det är det, de som betalar mycket, de är ju lojala oftast. Men by the way, jag måste bara säga en grej med OnlyFans. Mm. Alltså såhär som jag kom på förut. Och jag nu inte gör en egen Instagram så jag kan prata om det. Mm. Men såhär, förut så slutshimade ju folk på OnlyFans. Jag fick en sån här video eller så här, skicka till mig. Typ på dig har jag fått typ så här, bara jag fick den här på Jossan. Typ haha, vad gör hon typ eller så här. Mm. Och typ samma sak på mig, bara usch vad äcklig du var på den här videon. Ja. Man bara, men vem fan är det som jobbar på 7-Eleven för 14 kronor i timmen? Ja. Inte jag i alla fall. Nej. Så det har blivit bättre nu tycker jag. Ja. Att man inte får såna här videos. Jag vet, men det känns som att folk har typ smält det här med OnlyFans lite. Ja, de har typ så här, kan jag också göra det typ. Ja, men det är så här, folk typ bryr sig lite. Man blir entreprenör istället, fortsätt. Suga av varandras ex eller bryta vänskapen. Ja, det är klart jag hade sugit av ditt ex då. Ja, jag hade också gjort det. Ja, tyvärr. Men mitt ex är ju ganska snygg ändå. Ja. Ditt ex är också snygg, man är elak. Ja, men det beror på vilken av dem. Vi får anta att det är valfritt då. Ja, då blir det först. Vi får välja varandra. Nej, jag hade sugit av ditt första ex då. Ja, just det. Men ja, okej, jag kan suga av... mitt senaste. Han är väl det snyggaste. Ja, det måste vi ha. Det blir skitbra, så får vi vara vänner. Ska de bara suga av varandra istället? Ja, faktiskt. Om ni fick återuppleva en höjdpunkt i livet, vad skulle det vara? Wow, vilken fråga. Alltså, jag hade velat återuppleva när jag fick min första häst. Det var typ ett av de lyckligaste minnena i mitt liv. Jag har många lyckliga minnen så här. Men typ, alltså jag hade väl typ velat ha... återuppleva tiden med typ min katt när jag var liten.
såhär, alltså om jag hade fått välja, för att hon gick ju bort, hon blev ju skitgammal, men ja, det är väl det jag hade velat återuppleva. För att det var verkligen, ja, ja han gör det, mina kusiner har honom. De fick ju hemma hälsa på honom. Ja, jag gör det. Så han betyder jättemycket för mig då, liksom, ja. Så att, och att så glad jag blev, alltså jag blev så glad jag blev gråta när jag fick veta att mamma hade köpt honom för mig. Ja. Det var fantastiskt. Jag förstår det. Mm. Ja. Någonting ni stör er på med den andra? Alltså du ska säga någonting du stör dig på med mig och jag någonting. Alltså du måste börja på den här för jag vill jättegärna höra det. Okej. Okay. Ja men kanske typ så här, men du inte svarade mig igår. Ja jag vet, jag vet. Okej. Okay, men okay, det själv, du är ofta jättebra på att svara. Ja. Men då igår var det lite. Ja nej, nej jag vet, jag vet. Då typ så stänger jag av telefonen för att jag vet så här. Ja. Och det är taskigt för du vet jag att du sitter och väntar. Alltså, jag visste inte ja. Det då men jag tänkte så här. Jag tänkte att du inte fattade att jag gjorde det men jag gjorde ju det. No, nej jag fattade inte så jag låg typ och sov för så här, bara så här, fan men jag är trött, jag fick sova ut den här dagen. För jag har haft det lite jobbigt hemma nu såhär. Och det var det jag förstod ju såhär, det är överseende. Ja exakt, men det, ja jag kan fan vara dålig på att svara ibland. Och så kort på sms också, men jag ringer ju gullig. Ja det är det alltid. Ja. Så att den här är lite halvorättvis. För det är inte så här att det är, jag stämmer på det i stunden. Men det är ju ingenting som lägger vikt i någonting, förstår du? Den andra gången jag sökt mig på dig är när vi bokade hotell i Tulum. Ja okej, ja men jag förstår det. Men det var ju min första resa. Jag vet, vi skulle boka hotell i Tulum så här. Och så hon ville boka 2 veckor direkt. Ja. Och jag bara, vi vet inte, vi har inte varit där innan. Vi vet inte vart vi ska, det kanske är jättelångt där man vill vara. Vi kan boka 3 dagar. Hon bara, nej då åker inte jag. Typ hon bara, är det helt rätt, det blir det när. Jag bara, men nej. Men... Jag har ju åkt med min mamma typ som alltid har ett hotell bokat. Så att, och du vet, allting är planerat, vi kommer dit. Och det är ju planerat, det är ju. Det är det, typ så. Ja. Men jag förstår dig för att. Jag kan ändå sätta mig in i din situation, hur du tänker sådär, så att ja. Ja, men jag hade ju rätt också. Ja, det hade du verkligen, kan man säga. Men det var ändå mysigt att vara såhär, bara borta från på bargatan. Jag hade trevligt. Ja, det var jättemysigt. Men det är enda gången jag sörde på det faktiskt. Ja, men då är det typ samma. Bra. Mm. Den här är bra. Eller den är inte bra alls faktiskt. Har ni haft 3 kanter? Det har vi inte haft. Nej, det har vi inte. Inte än, får vi nej, säga. Nej, exakt faktiskt. Vi är inte än. Ja. Alltså, undrar om det typ... Alltså, jag trodde på att vi har varit nära någon gång i alla fall. Kommer du ihåg typ i Tulum? Kommer du ihåg han? Jag blev så ledsen för att jag, den här killen inte ville ha mig, men han ville ha dig. Så typ... Vi bara, vi har inte tillsammans va? Och då blev jag skitsur så att vi fick sova ut. Så jag fick sova ute på balkongen med honom. För jag bara, för du var inne. Det är därför det blev fint. Ja, jag gick ju, jag försökte boka in på ett annat hotell. Men så nu låg jag ute och prös på verandan. Ja, på verandan, men jag låg med honom alltså efter det också ju. Ja, just det. Men jag låg ju inte på verandan. Nej, det vet jag, men jag menar att ni låg så. Ja, just det. Sen har han, sen har jag varit i Tulum efter det. Och han har ju så här, jag har ju sett honom. Ja, det är jag. Jag har ju sprungit då, för jag tycker han är så osexig. Okej då, och det här firar vi nu med en shot för att videon är slut. Okej. Skål. Skål. Sen ska vi gå ut och ta en full bli nu. Nej, nice. Skål. I love you. I love you too. Okay. Ja, men det var allting för den här videon. Vill ha en del 2, gilla. Och kommentera vad ni tyckte. Kommentera vad ni vill. Ja. Så blir det skitbra. Fantastiskt. Fantastiskt. Jag är så stel, men jag är lite bättre nu än vad jag var innan i alla fall. Nej, men det här är illa bra. Ja, jag vet, jag är också faktiskt jätteilla. Okej, okay. Hörni, ha det så jättebra. Så hörs vi i nästa video. Hej då.